Jaha, hörni, då har vi första metern på väg. Det gick ju betydligt snabbare. Och det är en tjej. Oj. Det är en dragmöte som är först och fina minskar på Sundsvall som en del skröver. Så har vi en stort i 16 minuter. Här har vi en mål. Grattis och lilla. Och vi vill ha en mål. Så kommer nummer 2, Jörgen Lundkommen. Det är nummer 379. Då har jag gått med. Jag vill jobba också. Fortbäckar som har en del hjärtat. Då är det en smukväll. Det är också en som har en del som är nummer 3. Då har jag gått minus. Här kommer minus med start med 400. Thank you.
Jafet. Kena avan go pavan. Varför är det så speciellt? Hon fyller det!